I'm afraid of the fire, the dark in need of light. And we touch, you inspire, feel it changing me tonight. Take me up, take me higher, there's a world not far from here. We can die. Välkommen till Puttsnack avsnitt 3, eller är det 4 alla redan? Det är inför Malagan Open och kombatenterna värmer upp doktorn som har bytt jouren och där hade vi Torstensson, ja. Hur är läget, Torstensson? Ja, det är gött. Är det seger som gäller på måndag? Nej, inte nödvändigtvis. Lägga sig i ett bra läge. Ja. Direkt i Puttsnack. Ja, det är bra, Torstensson. Jag får nog vara nöjd med det, jag vet inte. Som sagt var, banan erbjuder en god kvalitet till måndagens spel. Åh, vilket skitslag. Ja, den där. Det är bra skitslag. Åh! Torstensson, 2 meter från pinnan. Jag har lärt mig av en viss person. Han heter Robert Edeland. Ja, då drar det ihop sig. Det är långfredag och vi har just spelat in och Tobbe Torstensson glider upp lite i favoritskapet. Han har gjort en bra rond och han har dessutom spelat i Roberts skor som han kommer få kommentera sen. Det som gäller inför måndagen är att VT inte är öppet. Därför så kommer Malagan Open spelas från gul första 9 och röd sista 9. Spelformen är som sagt var poängbogey med en valfri Malagan på första hålet. Väljer man att ta sin Malagan får man dock inte välja vilken boll man vill spela på. Tävlings- och startavgift är 40 kronor som vanligt och vi återkommer med lite extra tävlingar runt omkring. I dagsläget så kommer vi faktiskt bli hela 14 stycken spelare. Det var problem, det var jourer, det var kärlekssemester med hustror, det var SM-finaler som skulle dömas. Men efter prioriteringsarbete så finns faktiskt 14 spelare tillgå. Både Sven som gäst tackade jag och Per Tibom, nybliven ordförande på A6 Golfklubb, kommer att spela med oss. Vi får se upp för honom, han är vänsterspelare så man står på rätt sida. Varmt välkomna till måndagens spel och må bästa man vinna. Ja, Puttsnack sysslar inte bara med tävling utan det finns även mjuka värden och en filosofisk ådra och idag myntade Tobbe uttrycket tänk vad härligt att få spela i Roberts skor. Vad betyder det precis, Torstensson? Just nu känner man en stor inre frid. Och det hela började egentligen på andra slaget på hål 15. Jag ska slå in en liten pitch på 110 meter. Skickar den mot out på väg att ta en ny boll när den bollen plötsligt träffar något. Kan vara en gren som inte var stor, det kan vara en fågel, kan vara något annat. Och den dimper ner 2 meter från hålet. Och då slog det mig, här är så här det känns vara Robert. Aldrig behöva ta konsekvenserna för sitt handlande. Hål 16, närmast hål. Ja. Vi fortsätter. Testa det här med konsekvenser. Skickar ut den till vänster, tar den klubban, slår den mycket till vänster. Då börjar det blåsa. Och där kommer en fade, 2 meter från hål. Hur svårt kan det vara? Nej. Hål 17, upp mot ravinen med driven. Vad händer? Nej, det händer inga konsekvenser. För vi har 100 meter kvar till hålet. Går upp en match. Så det, ja. Med andra ord, för de som inte känner till det, det här har varit en dag i Roberts skor. Oerhört härligt. Och harmoniskt. Ja. Ja. Vi önskar dig lycka till i måndagens batalj. Till måndagen har också Greenfield-problematiken till viss del löst. Konradsson skakel och PDB ställer upp så det blir 4 spelrätter på 6 spelare så det blir några kronor där men en bra bana så det är definitivt värt det. Välkomna igen.